Dagens bilduppgift blir igen lite att kopiera. Och jag vill att ni väljer en svartvit bild. Nu har jag hittat en svartvit bild i en vanlig tidning så här. Ni ser att jag har skurit ut en triangel. Jag har gjort en ganska tagit på ett ganska svårt ställe, men ni kan ta på ett lättare ställe. Skär ut en bit eller klipp. Har ni en bra sax är det bra. Eller om ni har en kniv av något slag så kan ni göra det. Men var försiktiga och skär inte på köksbordet för då blir nog mamma och pappa arg. Så se till att ni har någonting under ifall ni skär. Ni skär bort en bit. Och nu ska jag visa här på bordet så får ni se hur det går till sen. Okej. Så. När du har skurit bort biten. Så här. Vi ser här ja, den biten som hör dit egentligen. Så tar du den biten och lägger undan det här andra så länge. Så, bort med den. Och så placerar du den på tecknepappret. Då kan gärna kolla att det blir ungefär på rätt ställe så att du får bilden faktiskt att passa in hit så här. Ni ser här har jag bilden och då. Så håller jag fingret på. Och så ritar jag svagt runt den där triangeln. Så att jag vet att det där kommer att vara precis på rätt ställe. Så att när jag sen fortsätter med bilden så har jag faktiskt den på rätt ställe så att bilden ryms dit. Din uppgift sen, det blir att ta den här bilden, flytta den lite åt sidan och så börjar du rita av den. Gör det här jättenoggrant. Så ni ritar av så att ni får precis de sakerna som finns i bilden. Nu har jag lite för bråttom. Ni kan göra så att ni kollar ibland att stämmer det. Att ni lägger den där bilden tillbaka där var ni har haft den. Så kan du få ungefär att okej, här fortsätter, nu om ni tänker på min så här vet jag att här kommer glasögonen. Så kan jag alltså rita in glasögonen här sen i bilden och så vidare. Om ni har gjort det riktigt noggrant. Ska jag visa till att jag har gjort väldigt noggrant. Så har ni alltså rita av triangeln. Det här är den klippta delen. Det här är den som jag har ritat av. Ni ser att det liknar varann. Det är lite olika färg eftersom det är ur en tidning och jag har haft bara blyertspenna. Sen så tar man originalbilden. Placerar in den. Då ser ni om ni har lyckats bra eller inte. Placerar in originalbilden precis på det ställe där var den borde vara. Och så klistrar ni triangeln som ni har skurit bort. Klistrar ni på sidan om så får ni att ni ser var den faktiskt är. Så här blev min bild. Ni ser att det är lite skillnad på färgerna. Och så klistrar ni den där dit. Använd ordentligt med tid. Ta inte för svårt, för det blir fort svårt. Lycka till!